Ja, vi har ju sällskap i studion nu och ett jädra gäng med gamla programledare och annat löst folk som har hjälpt till att göra Nyhetsmorgon i 25 år. Ja, ni kanske har börjat tröttna på oss. Vi har suttit här ett tag, men det har varit många som har gått före oss. Morgon, Bengt. Morgon, Malou. Morgon, Marika. Hur känns det för dig? Nah, det är lite pirrigt naturligtvis, för det är första sändningen. Och Vilma tyckte att hon ville titta in här. Du är trött. Eftersom det var ett tag sedan. Suck, Rickard. Nej då, det var bara på låtsas. Ja, det är jättebra. Hur är det själv? Hej allihopa, god morgon. Vad är då viktigast med den här dagen, sitter ni och undrar nu? Jo, det är ju att jag har namnsdag. Jag har lite grön kryptonit i fickan här. Vilket är konstigt. Oj, håll dig manuset! Vi ska hylla några svenska framgångar nu, för det blev ju VM-silver. För strax blir det framgångsskola med Kjell Enhager. Som... En dryg vecka kvar till skolorna börjar, men en som redan har startat. Jag hoppas ni hänger med oss den här morgonen. Kronprinsessfamiljen tycker jag, det är ju att de har med barnen. Vi tänkte berätta lite grann vad som händer i Nyhetsmorgon denna tisdag den 13 september. Det är ju mars, en förrädisk månad, har alltid sagt det. Lite stund så ska vi debattera den här kampanjen. Det ska vi göra, och så ska vi träffa morgonens gästkock Markus Aujalay. Ja, förvånansvärt många som är kvar. Dock inte de här två underbara människorna, Staffan Dopping och Kristin Kaspersen. Vad roligt att ni kunde komma. Ja, vi är kvar här i alla fall. Ja, det är det. Kristin, har du någon minne från din första sändning? Nu är du frågar det eftersom jag gjorde den med dig. Ja, och jag vet inte om jag var mest rädd för att göra sändningen med Nyhetsmorgon eller sitta bredvid dig. Men nej, det kommer jag absolut ihåg, och du var ett enormt stöd. Men framförallt så minns jag ju Nyhetsmorgon-tiden som... dels teamet som jobbar, att det är en otrolig sammanhållning, men framförallt det här med att det är aktuellt, det är känslor, det är skrattanfall, det är så otroligt många olika saker i ett och samma program, och det är ju oerhört stolt och glad över att jag har fått vara en del av. Mm. Verkligen. Ja. Staffan, du har ju också varit här under en tid, och väldigt länge på TV4 var du faktiskt, men du gjorde några outplånliga intryck just i Nyhetsmorgon. Framförallt ett. Inte med några djuplodande reportage. Nej. Om nöjesvärlden. Nej. Nej. Nej, utan det är... Ja, det gjorde det där vi såg nyss. Ja. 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 Kryptonit, alltså, det, det är ju medialogik, ja, helt enkelt. Va? För det var ju så att säga, det var oväntat, det var avvikande och det var halvskandalöst. Va? Då är klart att det blir det som man kommer ihåg. Och det här ihåg var ändå före clickbait-tiden, helt enkelt. Ja, precis. Det är faktiskt 17 år sedan. Ja.